Montico, och det är ju framförallt då att vi kan lita på varandra då. Alltså jag kan lita på mina kontakter, att det som sägs och rekommendationerna som de ger är trovärdiga, så vi får den kompetens som vi behöver. Till att börja med så hade jag kanske 4 stycken som jag lärde, så det gick både konkurrenter och Montico. Men tack vare personliga kontakter och just tro på varandra, det är ju liksom ett samspel. Det måste ju fungera både mot företaget och mot uthyrningsföretaget. Och det har blivit bättre och bättre, och idag så har vi ju 99% i Montico. Så det är allt som oftast produktionspersonal, men det har ju hänt också då att vi har hyrt in då kontorspersonal, planerare och annan kompetens också då. Men allt som oftast är produktionspersonal till skärning, till målning, till CNC. Så det är CNC-bearbetningsmaskiner, ugnspersonal, i stort sett på alla arbetsplatser. Och det har ju med den ojämna beläggningen att göra. Alltså vi har ju inte en kontinuerlig flöde, utan ibland är det ju mer och ibland är det ju mindre. Så här innan semester, det är ju alltid full fart och lite till. Alltså vi har ju många gånger hittat någon kanske i närområdet som vi vill testa och tro på. Då har vi ju valt att gå till Montico och hyra in personer. Och många gånger så inkommer ju Montico med CV och rekommendationer då på personer som har varit anställda på Montico en längre tid. Då vet vi att vi kan lita på det, att det är pålitlig arbetskraft som vi får in.